Petter och Conny, fotbollsåret 2020 är nu över och vi kan summera ett annorlunda fotbollsår. Vad tar ni med er främst från den här gångna säsongen? Vi kan börja med dig, Conny. Någon form av ovisshet ska jag säga. Perioder, struktur, ordning och reda. Och sen med tanke på de nya restriktionerna och besked. Hela tiden får bygga parallella verksamheter på den vänster. Både på, ja, framförallt kortsiktigt så har det ju påverkat en del. Men till slut så landar man i det också. Petter? Först och främst, det är inte riktigt slut än. Vi håller på en och en halv vecka till ungefär. Vi har lite träningar med det nya U13-laget som kommer gå igång. Som mer lär känna varandra lite grann. Och sen har vi lite information för vårdnadshavare och sånt där. Så att det är en liten period kvar, men sen så kan vi ta bokslut. Men absolut ett bra år tycker jag, även om det har varit, som Conny säger, väldigt mycket. Det är svårt att planera, men ett roligt år utifrån från vårat perspektiv. Vi har varit lyckosamma med spelare upp i A-laget. Vi har uppnått de målen rent, om man säger seriemässigt, vi är kvar i de högsta serierna fortsatt nästa år. Så att det finns många positiva saker. Och om vi fokar på det som har hänt nere på Löten och akademiverksamheten där nere, vad är liksom de största utropstecknena ni tar med er till nästa år? Jag skulle vilja säga spelarnas förmåga att hela tiden vara inom ramarna för att vara framåtlutade, men tillgängliga. Att de har hanterat det här året på ett helt fantastiskt sätt tycker jag. Alltså vi har en ökad tillgänglighet som är makalös med tanke på de rådande omständigheterna. Så att jag tycker spelarna har varit oerhört professionella, oavsett från 13 upp till 19. Det funkar väldigt, väldigt bra trots att det har varit som det har varit. Så en stor eloge till dem ska jag säga. Ja, bifaller föregående talare. Nej, men det är många saker som har funkat bra. Alla lagen har fortsatt utvecklas. Vi har haft också tre fystränare som har jobbat med lagerna som har varit väldigt lyckosamt, som jag också tror bidrar till att vi har haft en högre tillgänglighet på spelarna som har varit väldigt lyckosamt. Många goda tränare som har gjort ett bra jobb. Ja, det tror jag är viktigt att trots att det har varit som det har varit, den här ovissheten, den kortsiktiga planeringen, så måste jag tränarna, instruktörerna eller all personal kring både verksamhet och lag, det har liksom inte funnits några som helst hack i skivan. Och det är imponerande tycker jag. Alltså det har funnits en brinnande entusiasm. Det tror jag har varit en nyckelfaktor. Ja, och om vi går över till det som har hänt här på Studan och vi kan summera A-lagssäsongen med att vi har haft upp till 8 spelare i matchtrupperna som har varit fostrade i den egna akademin. Vad tänker ni kring det? Först och främst fantastiskt roligt så. Väldigt utmanande, väldigt roligt och utmanande för spelarna. Man ser att det går att gå hela vägen. Så generellt väldigt positivt. Många som också har tagit steg under året. Som verkligen har visat sig, framförallt kanske Jamie, Johan och Hanne, som verkligen har visat sig att de verkligen är etablerade och håller på den här nivån över tid. Men sen är det alltid roligt att spelare får vara med och känna lite grann, även om man kanske inte alltid är redo, så är det ändå det enda sättet att bli redo är att vara med på träningar eller att vara med i matcher. Det går inte att bli redo någon annanstans, utan du måste vara i verksamheten då, i A-lagsverksamheten, för att kunna ge dig själv chansen eller ge spelaren chansen att kunna bli redo. Du kan inte bli redo på en miljö i U19 bara och sen förvänta dig att han ska gå in och spela, utan du måste vara en del av verksamheten i A för att kunna bli etablerad. Och hur kommer det sig då att steget kanske inte är lika långt längre från akademin till A-laget? Hur kommer det sig? Ja, det är väl naturligtvis någonting som Ola har varit en stor del i. Naturligtvis även tränarna runt A-lagsverksamheten som har ett stort överseende med att plocka upp yngre spelare. Det är väl den stora
stora delen. Sen är det naturligtvis att spelarna också har blivit bättre än vad vi var för kanske några år sedan. Det är också en bidragande faktor. Så att det är svårt att peka på en sak, men jag tror att det är flera saker som kanske har sammanfallit som gör att det finns möjligheter. Mm. Ja, det har funnits tålamod från A-lagsorganisationen. Men det kanske starkaste skälet, det är också den transparensen, Victor. Alltså med organisationen kring av med Petter, Ola, Henrik, Theodor och Gert och Johan, allihopa. Att den transparensen och den öppna dialogen har funnits i princip på daglig basis. Det har liksom öppnat upp det på ett sätt som saknar motstycke. Och det har ju gjort att så kallade övergången eller spelare, det flödet spelare från akademin in och lagträning, precis som Petter säger. Alltså det har ju skapat den här typen av skjuts, om man kan uttrycka sig på det sättet. Mm. Och det är en styrka inom ramarna för SIUs verksamhet, tror jag. Den här prestigelösheten och transparensen. Och vad är nyckeln för att fortsätta på det gångna spåret? Vad är nyckeln för att det ska vara liksom vika öppet, fortsatt längre fram här? Nej, det är väl en inriktning som Sirius har tagit. Sen så tror jag att det kommer inte vara så öppet som det kanske har varit under året heller, därför att man har haft en trupp som har varit skadebenägen och sådär. Så att jag tror också att till viss del. Så att jag tror inte självklart att det kommer se lika fantastiskt ut år efter år efter år, utan det här var ett fantastiskt år som vi absolut ska ta med oss. Men jag tror att vi kommer också märka att det finns år där det kommer bli tuffare, för att A-lagsspelarna blir bättre rent fysiskt, de klarar av de mindre skadebenägna, och det kommer göra det ännu svårare för spelare att komma upp. Men det är också en trigger i det att se till att vara så bra då i så fall för att ges möjligheten. Men arbetssättet tror jag kommer vara liknande framöver, men det kommer kanske ändå vara tuffare nästa år än vad det har varit i år till exempel, det tror jag. Mm. Och om vi blickar mot 2021, vad händer här framöver? Hur går tankarna inför nästa säsong? Ja, som det ser ut nu så går vi väl igång, eller vi har en avslutning på året, och sen så går vi igång i början på januari. För de äldsta lagen går vi väl igång runt 4 januari, och de yngre lagen går vi igång ungefär i samband med att skolan startar upp i träningsverksamheten. Sen som planeringen ligger så ligger det ligacupen i slutet av januari, början februari. Och även i samband med det så brukar vi starta även träningsmatchverksamheten för de yngre lagen ungefär i slutet av januari, början februari. Så. Ja, och sen med tanke på de restriktioner och den pandemi vi befinner oss i, så gäller det att hela tiden på ett eller annat sätt planera för dubbla beslut. Och det är något som sker egentligen dygnets alla timmar nu. Och det är en utmaning, men det kommer i regeln att gått ur om vi får ihop det. Så att det är med spänning vi följer här såklart.